Joakim, dina intryck från matchen. Varsågod. Ja, det är väl en sån här match där man egentligen ska be om ursäkt för att vi tar 3 poäng. Men vi kom inte alls upp i den nivån. Det var ju givetvis boys som gjorde att vi inte kom upp i det. De hade ändrat lite sin uppspelsfas där vi inte fick riktigt press på dem som vi hade tänkt att vi skulle göra. Det tog ett tag. Sen blev det kanske lite bättre efterhand, men det här var en match där vi fick springa och vi fick kämpa och vi fick fightas hela vägen. Sen sa vi i paus liksom att deras press och deras engagemang kommer säkert att mattas lite. De satte väldigt hög press och det, vi ville vänta ut det, och det fick vi lite mer boll och lite mer tid på oss i andra halvlek. Alltså och sen får vi en straff, så kan man inte diskutera den. Liksom. Den är inte 100%, absolut inte. Och sen är det ett krig sista 10-12 minuterna där de matar oss. Så att, och då står killarna upp fantastiskt bra liksom, och de har målvakt oss. Först och främst, grattis. Ni har 3 poäng givetvis, och ni har fightats på ett bra sätt, så jag ska ni ha kräv för. Håller med spelmässigt, vi hade gjort lite justering utifrån på VDC-t på Kristianstad och fick väldigt bra effekt på det för att komma ifrån deras första press och spela igenom dem också. Jag har inte räknat hur många chanser vi har, men vi har många chanser som helst. Det är inte otur, så att killarna de ska ha mycket bra som helst, men någonstans måste man förstå vikten av mig i ett offensivt straffområde, att det kommer kanske fler chanser. Det kommer fler chanser, men hur är jag förberedd? Tar jag chansen eller inte? Och det måste vi utveckla. I övrigt så är jag väldigt nöjd på med mycket vi gör. Vi släpper inte till mycket förutom att det blir någon omställning i slutet. Vi skapar väldigt mycket och killarna fightas. Och vi är med. Det är klart, sådana här grejer är aldrig roligt. Och det är säkert många som kommer att glädjas åt detta och kritisera oss. Det får vi ta. Samtidigt så är vi i en uppbyggnadsfas och vi kommer fightas lika mycket på lördag som vi gör. Och vi viker inte ner oss, så enkelt är det. Där då domarna ska inte kommentera för att det inte är bra då. Så vi håller där, så gratulerar till Joakim. Grymt, du får ihop det här gänget bra, ni fightas på, så det ska du ha en kräft till då. Billig straffen. Du måste ju kommentera den. Ja, det är kanske ett av, det är ett 50-50 mot slut, så det tycker jag är ett av de bättre vi gör i matchen då. Så att, den kan vi köpa. Jag tycker att kan vara inte växa, men jag kan köpa den. Ledarskapet är jag besviken på. Så att, ja, 50-50. Samtidigt känner sig som matchen var, och det var kanske någonting annat därför, så hade vi kanske önskat att kanske han hade. Men han tog det beslutet, han får stå för det.